Vi vill sända en tydlig signal till fotbollsblekingen att vi alla måste skärpa oss. Och det gäller spelarna, det gäller supportarna, det gäller domarna och det gäller såklart även styrelsen. Klimatet runt våra arenor har hårdnat och snacket på fotbollsplanen har försämrats. Och det är vårt gemensamma ansvar att förbättra det. Nej till rasism. Nej till olämpligt uppträdande. Ja till mångfald. Ja till schysst spel. Nej till rasism. Ja till att vara ett föredöme. Ja till respekt.